Zerts är ett abstrakt strategispel där man placerar ut färgade stenkulor på plastringar i ett försök att manipulera såväl spelplanen som sin motspelare för att kunna tillfångata endera 4 vita, 5 grå eller 6 svarta stenkulor, eller 3 av varje färg, och därmed vinna spelomgången. När spelet börjar placeras 37 plastringar så att de bildar en hexagonisk spelplan, och man skapar en gemensam pool av 6 vita, 8 grå och 10 svarta kulor. Spelarna turas om med att göra en av två handlingar på sin tur. Att antingen få placera ut en valfri kula på valfri ring och därefter plocka bort en ledig plastring. Eller så hoppar man med en kula över en eller flera andra angränsande kulor. Att hoppa över kulor på det här viset innebär att de kulorna tillfångatas, och det gäller som sagt att bli den spelare som är först med att ha lyckats tillfångata endera 4 vita, 5 grå eller 6 svarta stenkulor, eller då 3 av varje färg. Om en spelare på sin tur har möjligheten att just hoppa över en annan kula, då måste man utföra just denna handling, istället för att då placera ut en kula. Det går även att tillfångata kulor om det är så att man skulle lyckas isolera den från spelplanen. När man placerar ut en kula på sin tur, då ska man som sagt också plocka bort en ledig plastring. Det vill säga en som inte har en kula på sig och som ligger längs med kanten på spelplanen. Om detta då skulle lösgöra en eller flera ringar som har kulor på sig, då tillfångatar man dessa. Om spelaren inte skulle kunna plocka bort en ring på grund av att det inte finns någon tillgänglig, då hoppar man helt enkelt över det här steget av handlingen. Spelet fortlöper alltså på detta vis med att man turas om med att placera ut kulor och ta bort plastringar, eller hoppa över kulor och tillfångata dem, fram tills dess att någon då har lyckats uppnå det antal kulor som behövs för att vinna spelet.